Ja, hallå och välkomna till den här webbsändningen som helt riktar sig till er som kan tänka och sala om och jobba med IT i framtiden. Och till er som redan jobbar eller har jobbat inom IT i andra regioner och kan tänka att flytta hit för att arbeta i en av landets mest expansiva IT-regioner. Norrlands Silicon Valley, det är ett uttryck som hörs lite då och då. Om det här epitetet verkligen stämmer, det kommer säkert den här begåvade panelen på att kunna svara på alldeles strax. Men det vi vet är att cirka 5000 personer i Sundsvallsområdet jobbar inom branschen idag. Vi har ett stort antal myndigheter, företag och startups som verkligen behöver rekrytera ny personal och i vissa fall även jaga spetskompetens till sina organisationer. Det här eventet som är ett samarbete mellan näringslivsbolaget i Sundsvall och IT-klustret Bron Innovation ska kunna ge konkreta svar på hur ni ska kunna vidareutbilda er eller omskola er för att komma åt några av de här jobben vi pratar om. Och vi tänker också ge en bild av rekryteringsbehovet generellt och vilket stöd ni kan få, ni som bestämmer er för att ändå flytta hit till Sundsvall för en ny karriär och nya livsbetingelser. Och de som finns med i den här panelen för att ge alla möjliga svar och förhoppningsvis inspiration, det är från vänster Lars Persson Skandevall som är vd för Bron Innovation, Västernorrlands kluster för IT. Eva Nyhedeberg, vd här på näringslivsbolaget. Emil Brolin som jobbar som utvecklare på Appendo och som har bytt karriär efter en massa intressanta jobb de senaste åren. Hans Danielsson, han har snabbt hoppat in här istället för en kollega som blev sjuk. Han är kundansvarig på Society och även hemvändare. Annika Axelborn, chef för digitaliserings- och innovationsavdelningen på Bolagsverket, eller Chief Digital Officer som det heter i den här världen. Och slutligen Fredrik Stier, konsultchef på CGI som också haft en mycket goda smaken att flytta hem igen för övrigt. Så jag säger välkomna till alla ni som är här i den här corona-safeade omgivningen på innergården på näringslivsbolaget. Och ni som tittar, har ni några som helst frågor eller synpunkter så skriv in det bara på kommentatorsfältet på den här Facebook-sändningen. Så kommer förhoppningsvis Elin Nylander som står här bakom från Bron hojta till så att vi kan ställa de här intressanta frågorna till panelen. Men vi börjar förstås med dig Lars. Dream it, change it kallas det här konceptet som vi ska behandla idag. Alltså, vad vill ni och vi åstadkomma med det här? Ja, men det som du säger, att liksom, Sundsvall och Västernorrland är en väldigt, väldigt stark region inom IT och digitalisering. Vi söker alltid mer folk som vill jobba med det här, för IT och digitalisering är väldigt mycket framtidsjobb. Dream it, det handlar om, och vi vänder oss kanske framförallt till dig som ja, men just nu funderar på vad ska ditt jobb i framtiden vara. Du kanske har jobbat inom handel, inom restaurang eller någonting annat, men ja, jag tror att IT kan vara ett framtidsjobb för mig. Ja, men då liksom ska du lyssna in och lyssna på de här experterna som jobbar inom IT-sektorn. Är det här ett jobb för dig? Och om det är det så ta kontakt och så kollar vi på vad du kan få. Change it är de här som liksom, ja, men så vill ha ett nytt, bättre liv kan man säga, alltså en livsförändring. Vi står just nu i Sveriges vackraste stad, i Sveriges bästa friluftskommun. Och det är klart, vill man liksom kombinera en bra professionell utveckling med en bra livsutveckling så är det här ett jättebra tillfälle. Dream it, change it. Mm. Och du är vd alltså för Bron eller Bron Innovation. Alltså vilka är ni? Vad har ni för syfte och uppdrag egentligen? Men vi är en digital innovationshubb och ett IT-kluster. Alltså vi är en samverkansplattform för IT-sektorn i Västernorrland. Har drygt 80 stycken medlemsorganisationer, privat och offentlig. Men så vår region är duktig på att göra saker tillsammans, precis som den här sändningen. Och vi är liksom plattformen som man gör saker tillsammans på. Mm. Vi ser ju ofta att vi är en väldigt stark region när det gäller just IT och digitalisering. Kan du ge din bild av det liksom från ett nationellt perspektiv? Ja, men jag kan ge jättemånga bilder, men jag tänker ge en bild. När man bestämde sig för vart i hela Sverige, för hela Sverige ville, men vart skulle man lägga digitaliseringsmyndigheten? Så la man den blopp, 200 meter därifrån vi står, mitt i centrala Sundsvall. Det är en bild, tycker jag, av hur stark Sundsvall är inom IT-området. Mm. Och de som kollar på den här sändningen nu, vad vill du att de ska göra nu under sändningen och efteråt alltså för att du ska bli riktigt nöjd? Ja, men fundera på vad är din dröm eller vilken förändring vill du ha i livet. Och sen kontaktar man någon av oss som finns här i panelen idag. Man tar mig på LinkedIn eller på Facebook och skickar ett meddelande så kan vi bolla vidare. Så här. Men, liksom, men du ska känna att den här staden och den här regionen söker kompetens idag och imorgon när det handlar om IT och digitalisering. Och att det är många som är nyfikna på vad du kan
på vad du kan bidra och på vad vi kan erbjuda dig. Ja, och då kan man även få tips om konkreta utbildningsmöjligheter och sådana saker också. Ja, precis. Så vi kan hjälpa till att titta på liksom den CV som du har. Vad kan den kompletteras med? Vilka arbetsgivare finns som kan passa just dig? Så väldigt mycket hands-on. Ja, men hålla handen hands-on, hjälpa till och matcha. Mm. Vi sa ju det att bara en timme innan så var det en person som skulle ha varit med i panelen som insjuknade, något som ändå låter som lite coronasymptom ändå. Alltså finns det något coronaperspektiv även på den här sändningen och det här eventet, tycker du? Ja, förutom att vi står utomhus. Är väl, perspektivet är så här att väldigt många branscher i Sverige lider ju hårt av coronalivet. IT-sektorn lider också av coronalivet, men lite mindre. Och IT-sektorn i vår län lider, klarar sig rätt bra just nu i coronasektorn. Det är ju för att vi har en bra mix av stora, starka, stabila kunder, men också en blandad miljö. Så jag skulle säga att i coronatider så är väl det här en region som klarar sig rätt hyfsat. Och det är väl också en trygghet för framtiden att det finns en stabilitet här. Mm. Eva Nyhedeberg, alltså min chef här då. Alltså hur ser du och vi på IT-branschen, alltså ur vårt perspektiv, alltså från näringslivsbolagets sida? Nej, men alltså det är som Lars säger, IT-branschen är jätteviktig för Sundsvallsregionen och det är också ett av våra styrkområden. Och det sysselsätter ju massa människor, jag tror du sa 5000 personer, och ändå behövs det många fler, så att, alltså, den är superviktig. Men sen ska jag vilja säga att IT-branschen i sig är viktig, men även de effekter som IT-branschen och digitaliseringen skapar även för andra branscher. Konkurrensfördelar som är tillväxt, och tillväxt är ju vårt uppdrag, så att ja, IT-branschen är viktig. Ja, vad bra. Och att det finns stora möjligheter som sagt för att få jobb inom branschen är det vi ska prata om idag. Men alltså, man ska ju vilja flytta till Sundsvall också. Ja. Vad har vi egentligen för konkurrensfördelar om man tittar på både arbetsmarknad och livsmiljö? Ja, men som vi sa, här finns jobben, absolut. Det är stor efterfrågan och det råder stor kompetensbrist. Sen nu kanske jag är partisk i frågan och frågar varför man ska flytta till Sundsvall, för jag älskar den här stan. Och varför då? Jo, men det är kanske den livskvalitet som erbjuds i kombination att det finns bra jobbkarriär. Eller jobbmöjligheter. Och sen ser jag väl också när jag säger det här enkla livet här. Det är, jag brukar säga, det är en kvart till allt. Det är den här närheten. Vi har en kvart till att åka slalom, vi har en kvart att spela golf. Underbara rekreationsområden, havsbad, vi har bra shopping, Birsta Center är väl liksom Norrlands handelsnav. Och jag tror jag skulle vilja gissa och säga att vi måste ha Sveriges restaurangtätaste stad. Så att, det är ett enkelt och bra levande där du får en hög livskvalitet. Sveriges, det vet du, men däremot Norrland så tror jag definitivt restaurangtätaste stad, kan jag tänka mig att vi är faktiskt. Men det ska vara lätt att flytta hit också. Alltså vilken service kan Sundsvalls kommun och vi som näringslivsbolag ge till den person som nu vill jobba med IT och kanske ta med sig hela sin familj och vill flytta hit? Alltså kan vi ge någon konkret service där? Ja, men där vi har en inflyttningsservice här hos oss på näringslivsbolaget där vi hjälper till att sänka trösklarna. Det är klart att det är ett steg om man ska ta med sig sin familj och flytta till en ny stad. Men där har vi allt att vi hjälper till med, allt ifrån hjälp till jobb för medföljande, boende, skolor och så vidare. Så att, det är en service vi erbjuder här. Så att, är man intresserad så tveka inte att surfa in på vår hemsida eller kontakta någon av mig eller några av våra kollegor. Kanon. Emil Brolin, AI och BPM-utvecklare på Appendo. Har dessutom varit med i sån här liksom puff-inslag inför det här eventet också. Men vi vill prata mer med dig. Först och främst, jag har ju lärt mig vad AI är för någonting, men BPM-utvecklare, vad gör en sån? Ja, det är lite mer okänt. Det handlar om processutveckling. BPM är en metodik som står för Business Process Management. Det handlar om att identifiera och förbättra processer. Och vår del i det hela handlar ju om att göra, så att säga, IT av det hela. Att processerna ska fungera också. Alltså du hör ju också till de som ändå har bytt karriär, sådana som vi vänder oss till här också. Kan vi bara få ett axplock på vad du har gjort för någonting under de här 20 åren sedan du var klar med utbildningen och har gjort annat? Ja, den resan har ju inte varit spikrak. Det har gjort allt från att köra lastbil och sälja glass till att jobba på teater. Och jag har jobbat mycket med supportverksamhet, både mer kundtjänst och IT-support. Ja. Lite av varje helt enkelt. Ja. För du flyttade hit ursprungligen från Linköping som sagt, var du flyttade hit för ungefär 20 år sedan just för att utbilda dig inom IT, medieingenjör tror jag det var på Mitthögskolan heter det då, va? Varför blev det inget jobb då i branschen efter den gedigna utbildningen? Ja, tajmingen var väl kanske inte helt jättebra. Hela den här IT-bubblan kraschade ganska lagom precis när jag var klar med utbildningen. Och sen
fokuset var väl kanske inte riktigt där när man var 20-22. Och det är en helt annan grej lite senare i livet. Man har hunnit jobba runt lite, man har en helt annan liksom inriktning på vad man kanske vill göra, att man låter ett sådant beslut mogna lite. Men det är hyfsat analogt att sälja glass, tycker jag ändå. Men ja. vad var det som gjorde att du ändå ville tillbaka och kom tillbaka till lite branschen? Jag har ju hela tiden gjort projekt hemikring och suttit på kammaren och utvecklat framförallt och gjort hemsidor. Men sen under ett uppdrag så jobbade vi. Vi höll på med supporten, men vi jobbade väldigt nära utvecklingsavdelningen på företaget. Och känslan av att jag vill också vara med och utveckla växte sig starkare och starkare. Och målet blev liksom mer, jag vill vara med och utveckla. Och nu är jag där. Ja, och vilka fördelar ser du då i ditt nya yrkesliv? Jag har ju ett fantastiskt roligt jobb. Jag, förutom själva utvecklingsdelen, vilket är väldigt intressant med den teknik vi håller på med, både inom AI-delen och BPM. Det är häftig teknik vi håller på med. Men i min vardag så håller jag mycket på med demonstrationer inför kunder, och just den här kundkontakten tycker jag är fantastiskt rolig. Och den bredd jag har i mitt yrkesliv idag. Mm. Vad säger du då till de som skulle vilja kanske flytta hit till skola om och jobba med IT i Sundsvall och i den här regionen? Ja, det är bara att satsa. Antingen så är du etablerad, och då är det en fantastisk stad att jobba i. Vi har ju både liksom de här mer traditionella statliga verken, och vi har ju även alla startupbolag med lite mer edgy teknik på det sättet. Är du inte etablerad, det är ett fantastiskt yrke. Mm. Hans Danielsson, välkommen hit. Kastar in hit på en timmes varsel. Fantastiskt bra gjort, tycker jag. Kundansvarig på Society, som är ett av de största IT-konsultföretagen här i Sundsvall. Också hemvändare efter 13 år i Stockholm. Vad var det som fick dig att vilja flytta tillbaka till Sundsvall? Ja, men det är väl en bra fråga, men jag tycker vi har nämnt det i panelen här. Samma grej med kvarten. Kvarten som nämndes var viktig för mig, att med småbarn i Stockholm. Jag hade 13 år där nere, jag älskar Stockholm, jag tycker det är fantastiskt. Men skedet i livet då gjorde att Sundsvall blev väldigt attraktivt. Jag hade ju familj och barnpassning nära här, och framförallt hade jag också råd att köpa ett hus. Det hade jag inte haft i Stockholm, så att själva liksom familjesituationen gjorde att Sundsvall blev väldigt intressant. Mm. Din känsla när det gäller hela IT-sektorn inom Sundsvallsregionen, har ni påverkats mycket av coronapandemin, eller hur ser det ut? Jag tycker Society, vi har klarat oss ganska bra, vill jag säga. Det tuffar på, eftersom vi har ju en business ändå, eller en verksamhet som gör att konsulter kan jobba hemma och bedriva sitt uppdrag många gånger som vanligt, fast hemifrån. Så att det har varit begränsat, peppar ta i trä. Mm. Sen som sagt, det känns som att det finns ett konstant behov av att rekrytera mer kompetens här i Sundsvall, och särskilt sådana som har kanske några års erfarenhet. Alltså, hur ser du på de här behoven, och hur jobbar ni när det gäller rekryteringsbiten på Society? Ja, men det är rätt. Det är ju liksom ändå en liten ankdamm i Sundsvall, om man får uttrycka sig så, men en stor IT-sektor, och vi söker liksom samma resurser, vill jag påstå, många gånger. Och det är väl klart att vi vill också ha seniora systemutvecklare som alla andra, som är väldigt svåra att få tag i. Därför så tycker jag att det är otroligt intressant att jobba utanför Sundsvall och jobba med hemvändare och jobba med inflyttning. Och jag vet utmaningen, det vet vi alla, men jag tycker att den är jätteviktig. Sen jobbar du en hel del med AI också. Alltså, hur långt fram ligger vi i Sundsvall när det gäller att jobba med de frågorna och med andra liksom, nya tekniska områden? Ja, men min känsla är att vi ligger långt fram. Jag tycker att det som är intressant är inte bara att vi bygger själva här, utan vi har ju möjligheten som Society att vara med i jättekoncernen Capgemini. Så att jag tror på att vi tar hit experter som från Society i Nederländerna, de råkar vara 2-3 år före oss inom AI. Ta hit experter hit, låt dem vara med och jobba. Vi har ju ett case med Försäkringskassan som vi driver med AI som ett exempel, och så tar vi in lokal resurser som kan gå rygg med kompetensförsörjning från våra experter utomlands, och så bygger vi AI-kompetensen med hjälp av dem bland annat. Så tycker jag vi ska jobba. Sen har du svarat en del på frågan också, men hur är det egentligen att vara här nu i Sundsvall och jobba med IT jämfört med det liv du hade då i Stockholm under 13 års tid? Ja, men jag tycker att balansen i livet är mycket
ja, den är otroligt bra i Sundsvall, om man ska säga så. Jag hade ett bra liv i Stockholm också, men framförallt så vill jag trycka på kvarten. Den ska inte underskattas. Jag älskar kvarten. Vart man än ska så är det en kvart. Mm. En annan som faktiskt också flyttade hit för ett par år sedan för ett mycket kvalificerat IT-jobb, det var Anna Eriksson, som dessutom fick möjlighet att starta upp en helt ny statlig myndighet i Sundsvall. Ja, jag flyttade hit för 2 år sedan då när jag började jobba på DIGG och trivs fantastiskt bra i Sundsvall. Det måste jag säga att det är bergen på något sätt som ger bilden av Sundsvall till mig. Jag tycker det är så fantastiskt att bo någonstans där man kan ha fantastisk utsikt och sen att bo så nära naturen. Att med en gång komma ut på promenad eller åka längdskidor som är passionen. Det är fantastiskt fina spår på Södra berget. Min erfarenhet av Sundsvall som IT-stad är ju egentligen de här 2 åren som DIGG har varit här. Och jag måste säga att när det fattades beslut att DIGG skulle bygga upp sin verksamhet här så kände jag att det var ett väldigt, väldigt bra ställe. Just för att jag vet att det finns så mycket företag och myndigheter som jobbar väldigt mycket med IT här. Och det har ju visat sig sen när vi kom hit att det stämmer ju verkligen. Att hitta människor med kvalificerade IT-kompetenser är att det finns så väldigt många utav den typen av tjänster, så att bitvis har det varit lite svårt. Men vi har på DIGG ett behov att bli flera, helt klart. Vi jobbar ju med digitalisering där vi mycket kombinerar IT-kompetens med annan kompetens om samhället, om myndigheter, om kommuner och så vidare. Och det är väldigt mycket olika typer av personer som vi vill ha hos oss på olika sätt. Och vi har ett stort behov. Jag tänker att i framtiden så kommer det att handla väldigt mycket om att kombinera kompetensen kring IT med helt annan kompetens. Det är så liksom vi kan skapa den riktiga nyttan av att använda teknik i samhället, och det är väldigt mycket det som vi på DIGG vill göra. Och det andra är att jag tror att vi skulle kunna jobba mycket mer tillsammans här. Vi som arbetar med IT, eftersom det finns både från det offentliga och från det privata och inom akademin och så vidare. Att man skulle kunna hitta mycket mer samarbeten. Då skulle det stärka oss ytterligare. Ja, vad säger du, Lars? Behöver vi bli bättre på att samarbeta mellan det offentliga, akademin och den privata sektorn? Ja, men det här är liksom en USP i vår region. Vi har ju, som Annika kommer att prata om säkert, om liksom våra stora statliga myndigheter, vi har duktiga kommuner och vi har jättemycket IT-konsultföretag och startup-företag. Så vi är ju liksom en ganska tight community som kan ha jättemycket kraft när vi släpper lös den. Och ju mer vi jobbar med det, ju bättre är det. Så att tillsammans för liksom mer utveckling, om man får ge ett slagord så här innan sommarsemestern. Och Eva, vi på näringslivsbolaget, liksom många andra, var ju med liksom och krattade manegen för att den här myndigheten skulle hamna här. Alltså, vad betyder etableringen av DIGG för Sundsvall, tycker du? Nej, men den är väl jätteviktig. Alltså, en del är att för det första skapa arbetstillfällen. Det är ju det första. Men sen tänker jag också att vi ser det som ett kvitto på att man ser att här finns kompetensen och potentialen. Och jag tänker, när man gjorde hela den här utredningen om vart det skulle landa, så tänker jag att då har man väl räknat in sådana saker som att här finns kompetens, vi har en lång erfarenhet, många myndigheter har samlat sina IT- och digitaliseringsverksamheter just i Sundsvall. Så att, och sen den som du också är inne på, Lars, den här dynamiken som finns bland det stora offentliga och alla dessa IT-konsultbolag och spännande startupbolag, så blir ju liksom en bra dynamik. Så jag tänker, det måste jag lägga till grund för när regeringen tog beslutet vart det skulle vara. Och det känns ju jättekul och spännande, och ingen kan ju vara gladare än vi. Kul. Elin, har vi fått in någon fråga överhuvudtaget som kan... Du får bara läsa upp den i så fall. Ja. Finns det andra jobb än statliga eller som konsult? Till exempel några spännande techbolag eller startups? Ja, andra jobb, spännande techbolag eller startups. Vem är bäst att svara på det? Lars kanske får säga ja, men det. Jag tror att alla kan. Ja, det finns en bra mix, ja. Kring det hela. Och också många av konsultbolagen driver ju också egen produktutveckling. CGI jobbar med produktutveckling. Så att man kan både tänka sig att man får liksom det schyssta statliga eller offentliga jobbet, liksom tempodrivna konsultjobbet, men också rätt mycket spännande startupsföretag. Så svaret är ja. Sen önskar vi väl att det ska komma ännu fler startupföretag, för de sig, det är liksom, det är ju jättekul när det händer. Emil Zapendo är ett sånt som också konsultar och driver produktutveckling. Svaret är ja, hela mixen finns, men det är klart, finns det någon som tittar så tänker att jag har en bra startup och vill leta bra kompetens, så flytta företaget hit, ta kontakt med Eva på näringslivsbolaget, så lägg den här, för vi vill gärna ha ännu bättre mix för att kunna jobba ännu mer tillsammans.
Annika Axelblom, man kan inte säga att liksom du står och blir kall direkt så här, men välkommen in i matchen du också, alltså chef för digitaliserings- och innovationsavdelningen på Bolagsverket och har en väldigt gedigen erfarenhet av statliga myndigheter i Sundsvall, eller hur? Ja, jag har ju jobbat på två av våra statliga myndigheter här i Sundsvall och inom IT-branschen då. Och det har blivit hela 27 år nu. Oj, bara myndigheter? Bara myndigheter. De här statliga myndigheterna, man kan säga att det är fyra stora, är ju verkligen starka motorer för hela IT-sektorn i Sundsvall. Alltså kan du berätta lite om hur du ser på myndigheternas betydelse för IT-branschen i Sundsvall? Alltså jag tycker vi har väldigt stor betydelse för IT-branschen i Sundsvall. Dels utifrån att vi bedriver IT-verksamheter här, totala IT-verksamheter. Vi strävar efter att utveckla våra verksamheter och göra det så bra som möjligt för våra kunder och de vi tillför. Vi är ganska stora till omfånget. Vi har många medarbetare som jobbar hos oss och vi anlitar dessutom en stor mängd externa leverantörer, konsulter och vi köper tjänster som jobbar tillsammans med oss i våra verksamheter. Och totalt sett så sysselsätter vi en väldigt stor andel av de här IT-resurserna som finns här i regionen. Mm. Men vad är det för slags kompetenser som ni och andra myndigheter söker i första hand? Ja, alltså sammantaget och över tid så har vi behov av väldigt många olika typer av kompetenser. Stort fokus är ju såklart nu på IT-utveckling och att vi jobbar med moderna och på tekniska moderna plattformar och utvecklingsverktyg så. Men vi strävar ju efter att jobba mer i tvärfunktionella team över gränser och lite grann som Dana Eriksson var inne på här nu, att vi vill ju gärna jobba med tvärfunktionella team med olika typer av kompetenser. Allt ifrån att man jobbar i tidig idégenerering och behovsinventering till att man jobbar med IT-utveckling, test, att man jobbar med arkitektur, juridik. Allt det här sammantaget för att kunna skapa så bra lösningar som möjligt för våra kunder och även för vår egen verksamhet såklart. Hur ser ert konkreta rekryteringsbehov ut just nu då, för dagen? Ja, men just nu, det här är ju så att vi har ju precis varit ute i en ganska stor rekryteringssväng. Både vad gäller verksamhetsutveckling, IT-utvecklare, arkitekter, digital strateg. Just nu så har vi annonser ute kring innovationsledning. Vi behöver förbättra vår förmåga att bli mer innovativ. Vi tror att det är ett jätteviktigt område för oss. Och så har vi en annons ute för en helpdesk-tekniker. En vadå? Helpdesk-tekniker. Okay. Man jobbar med support inom IT. Ja, det var inga layman ord ifall man sitter inne med just det. Jajamän. Ja, alltså, ni startar ju till med ett eget trainee-program i höst. Jag tror det är för sent för att söka just nu. Man kan söka till 2021 kan jag tänka mig. Men vad är det för slags personer som ni vill ha till det här typen av program? Ja, vi har ju vänt oss till de som har egentligen mångfacetterade kompetensmässigt med bas inom IT och teknik och ny teknik. Vi ser gärna att man kan ta olika typer av uppdrag hos oss. Allt ifrån att man jobbar med teknik och infrastruktur till själva IT-utveckling. Men också att man kan jobba i väldigt tidiga faser i idégenerering. Och de som är nya, nyexade, de tycker jag är så härliga för de har inga begränsningar. Som vi har ju oftast, vi som har jobbat ett tag har ju varit med ett antal år och de här är helt fantastiskt underbart fria i tanken och här kan vi använda dem mycket också tidiga faser. Men sen ser vi också behov av att de ska kunna hjälpa oss också att jobba med också vår process- och metodutveckling. Och vi jobbar ju mycket med agila arbetsformer och det. Så det är viktigt. Ja. Hans, det är ju ingen snack alltså om att det är en hel del konkurrens om den här kompetensen mellan IT-företag och myndigheter och så vidare. Men också en hel del samverkan. Alltså, hur ser du på hela den här bilden, konkurrensen och samverkan i Sundsvall? Ja, men jag tycker väl att för oss är det jätteroligt och viktigt att jobba med Bron. Och vi har ett samarbete med Mittuniversitetet i stan och det vill vi gärna driva och jobba nära. Sen hade jag ju önskat att vi kunde jobba, vi har exempel på att jobba kanske med mindre bolag. Vi är en stor spelare i Sundsvall men även i Sverige. Men jobba med mindre branschkollegor som är bra på sitt och vi kan komma med det som vi är bra med. Och så har vi samverkan liksom med branschkollegor och så kan vi fronta en kund tillsammans. Det finns exempel på det, men jag skulle gärna vilja se sånt samarbete lite oftare. Mm. Fredrik Stier, välkommen du också. Sist men inte minst, konsultchef på CGI. Du är ju också hemvändare. Ja. Kan du berätta lite om din bakgrund och vad som fick dig att vilja flytta hit? Ja, men jag efter nästan 17 år i Stockholm och även lite utomlands så kände väl jag samlade också lite samma sak i familjesituationen. Det är ett tufft liv. Man jobbar hårt i Stockholm. Det är långa resor. Det är ofta över en timme att ta sig till och från jobbet. Jag kände att jag ville ha balans i livet. Liksom. Jag ville ha en spännande och rolig karriär. Jag ville jobba med någonting roligt. Men samtidigt ha tid för familjen. Mm. Så det var liksom den
den vändningen. Och sen de där 15 minuterna som Hans, de kände jag också. Det var också viktigt. Och ja, men det var egentligen därför jag valde att flytta hem. Sen som du sa från början, alltså det är 5000 som jobbar inom branschen i stan och vi kallas lite grann för Norrlands Silicon Valley. Alltså, stämmer den bilden eller det epitetet egentligen? Absolut, det tycker jag. Ja. Jag vill också tillägga till vad Lars gör, att vi bedriver mycket intern utveckling och idag kan man sitta var som helst. Så att jag menar, våra interna team, de jobbar ju nationellt och internationellt. Mm. Så att bara för att man sitter i Sundsvall innebär inte att man inte kan ha spännande arbetsuppgifter. Och det var väl en av anledningen också varför jag tyckte Sundsvall passade bra för mig, var ju att jag kände att vi kunde få så mycket mer som familj, men även jag som person. Men jag behövde inte göra avkall på spännande arbetsuppgifter och möjligheter. För det finns otroligt mycket möjligheter, både privat, startups, offentliga Sverige som har enormt mycket spännande utmaningar. Så man behöver alltså inte egentligen, ifall man vill jobba på den nationella arenan så behöver man inte nödvändigtvis bo i Stockholm? Nej, absolut inte. Nej. Och jag tycker corona har ju någonting negativt, men någonting positivt tycker jag att vi har börjat använda de verktyg som faktiskt finns tillgängligt och vi jobbar ganska effektivt då över en nationell arena och internationell arena. Mm. Elin, har vi någon fler fråga som du vill ställa? Ja, vi har fått in två frågor. Jag funderar på att utbilda mig inom IT efter att ha jobbat med annat tidigare. Vilken inriktning tycker ni är bäst? Vi fick inga svar på om hon hade någon kompetens inom IT tidigare, men hon har inte jobbat med IT tidigare. Nej, jag jobbar med annat tidigare. Ja, man börjar från grunden. Man vill liksom, man är läst på det och så vill man starta från grunden och börja en IT-utbildning. Det känns nästan som att man riktar mig mot Lars lite grann, men jag vet inte. Nej, men det tror jag inte du ska göra. Jag tror att du ska ta någon av konsultcheferna. Jag kan säga ett svar. Jag tror att man ska följa sitt hjärta. Vad inom IT? IT är en otroligt bred spektrum. Allt ifrån, som du säger, till innovation och jobba med de mjuka aspekterna till förändringsledning. Hela vägen ner till att koda. Och för att man ska bli duktig eller någonting så tror jag att man ska följa sitt hjärta. Vad inom den här branschen tycker jag är roligt? Mm. För om man jobbar med saker som är roligt, då kommer man också bli duktig och ha en otroligt... Ja, och då kan man snabbt hitta anpassade utbildningar just efter de grejerna. Man måste kanske ha någon grund. Ja, precis. Och jag ser positivt att man har en erfarenhet att jag jobbat förut. För att IT idag, jag tror att många tror att man sitter i svart rum och så sitter man ensam och kodar. Det är väldigt mycket en lagsport. Och väldigt mycket handlar om att jobba med människor och förklara varför man gör saker och fånga in. Mm. Så att den kunskapen att man har jobbat förut är otroligt viktig. Mm. Och sen kombinerar man det med någonting man har passion för, då kommer det bli riktigt Emil bra. Garvar lite han där, för han sitter i svart rum hela tiden och donar. Nej, då. Elin, du hade en till fråga. Fråga. Vad rekommenderar ni att intresserade av lediga jobb i Sundsvall kikar? Finns en jobbportal? Finns det någon specifik jobbportal för... Jag tänkte faktiskt fråga det förut. Alltså, borde man inte samla ihop de här jobben som finns inom de olika bolagen? Ja, men jag tror att det är så här. Och det är för ni som verkligen jobbar som hands-on med rekrytering. Alltså, jättemånga jobb annonseras ju aldrig. Utan egentligen så hittar man rätt person så anställer man den personen. Och sen hittar man ett uppdrag till den personen. Ja. Och det är ju svårt. Liksom, och jag tror att tittar man på liksom, ja, men vi är 80 medlemmar i bron som alla så här, rekryterar. Och typ, alla hemsidor typ står det att ja, men spontanansökan. Så att det finns alltid plats för någon fler. Så att jag tror att tittar man på Arbetsförmedlingen idag, om man tar det som jobbportal, så är det kanske 40 lediga jobb inom IT som här. Ja, då är det som annonseras. Och då finns det ju säkert 100 tjänster till som är liksom, ja, men rätt person kommer få ett jobb. Mm. Så där. Så det är lite svårt att få portalen. Men som konkret svar så är det väl liksom att ja, men kolla vilka som står här eller kolla vilka på Brons hemsida, vilka medlemsföretag som finns och ta en kontakt med den arbetsgivaren och säga, ja, men det här är vad jag vill, vad jag drömmer om som Fredrik säger, det här är min person och se, kan det matcha? Och då är vi så smarta att ja, men det kanske inte passar CGI, men jag vet att Society söker en sån här person, för man vill ju liksom få in folk i branschen och få in folk till stan. För vips så kan det vara så att man efter 5 år på Society hamnar på CGI eller på Appendo eller på Bolagsverket, så att liksom vi hjälps ju åt att landa folk rätt. Men en bra ingång det är att gå in på er hemsida, kolla på medlemsföretagen, faktiskt ringa runt och ja, fråga, ja, det här kan jag, det här vill ja, jag. Sen. Precis. Ja. Om vi fortsätter med Fredrik, alltså du jobbar med något som heter RPA, Robot Process Automation, har jag lärt mig. Alltså, hur ser du på den delen av IT i Sundsvall? Är vi liksom i framkant eller är vi ja, så här, slentrian RPA? Ja, precis. Det tycker jag verkligen. Vi har ju många myndigheter, vi har ju ganska många kommuner i närhet, men även jag jobbar i hela Norrland då.
Och de står inför ganska stora utmaningar med digitalisering, att kunna möta medborgarna ganska snabbt. Och RPA, som egentligen är en virtuell användare som klickar sig igenom, är ett ganska bra verktyg att jobba med i många fall. Så att jag skulle säga att vi ligger i framkant när det gäller att göra saker. Sen kan man höra att Stockholm är liksom längre fram kanske på teknisk vissa bitar. Mm. Men när jag jämför mina kollegor vad vi gör och den affärsnytta eller den nytta i samhället vi gör, så ligger vi otroligt långt framme. Så det tycker jag är spännande, för vi är bland den största i alla fall enheten inom CGI. Men RPA är fortfarande lite grekiska för många, kan jag tänka. Men kan du ge något exempel på liksom vad man kan åstadkomma med den här tekniken eller vad ni har gjort? Liksom? Ja, RPA är ju all väsentlighet en väldigt dum användare som klickar sig igenom systemen. Så att vi har gjort lite exempel där man tar ut eller rapporter ur systemen som våra ekonomer gör och skickar varje månad. Så går den in i ekonomisystemet, hämtar lite information, masserar runt i Excel, skapar en PowerPoint och så mejlar den oss chefer. Det är ett väldigt enkelt exempel på när man gör det. Sen vet jag, sen du flyttade hit tillbaka till Sundsvall, så har du haft andra jobb också inom IT-branschen. Alltså, ser du någon fördel med att hoppa mellan olika företag, om man säger så? Absolut. Ja, men det var ju, när jag flyttade hem så var det inte självklart att det skulle bli Sundsvall, utan bakgrunden var ju att jag ville också ha en arbetsmarknad där det fanns en viss flexibilitet. För jag tänkte, ja, men det kanske inte blir perfekt när jag flyttar hem. Och då vill jag kunna ha möjlighet att byta. Och sen tänkte jag också, olika delar i livet gör ju också att jag kanske söker olika utmaningar. Mm. Så nej, men jag har bytt, absolut. Och jag ångrar inte en sekund. Och det tycker jag är det fina med Sundsvall. Jag menar, flytta hit, testa ett jobb. Funkar inte, så finns det jättemånga andra jobb att byta. Och det är väl också det häftiga med en stor arbetsmarknad, att det finns något för alla. Emil, alltså när vi pratade med dig senast med de här puff-inslagen, så sa du att åren i branschen inte var det viktigaste när man jobbar inom IT. Kan du utveckla lite grann bara hur du tänkte där? Det behöver ju inte vara det. Självklart så ska man inte förakta erfarenhet i branschen, men det behöver ju inte vara allting heller, utan en vilja och ett driv och rätt person gör väldigt mycket också. Så som det är för oss till exempel, vi är så pass specialiserade så vi kommer aldrig att hitta någon som är färdig för att gå in och jobba i det vi gör, utan vi utbildar ju själva. Alla som blir anställda börjar med ett antal veckors utbildning för att kunna passa vår profil med vad vi gör. Men vi måste ju ändå ha något bra att utgå ifrån, och där är det ju viljan, talangen, och det behöver inte nödvändigtvis vara utbildning heller som är avgörande, utan rätt person med rätt inställning kommer man väldigt långt med. Annika, alltså de personer som ni anställer till olika IT-tjänster på Bolagsverket, alltså vill ni helst att de ska ha sin yrkeskarriär på Bolagsverket, eller tycker ni att det är okej att man hoppar runt lite grann? Ja, men självklart vill vi att de medarbetare som jobbar hos oss ska trivas och känna att man utvecklas tillsammans med oss i vårt arbete. Men det kan vara bra med en viss rörlighet, inte för stor dock, men en viss rörlighet, för att vi som arbetsgivare tycker det är jätteroligt när vi får in ny arbetskraft som har erfarenhet från andra arbetsgivare, och vi tycker också det är roligt att vi får ge någon annan arbetsgivare erfarenhet från vår verksamhet. Så en viss rörlighet kan vara bra ur ett också, alltså organisationsperspektiv och utvecklingsperspektiv. Sen tror jag att det är bra också att man som individ kan känna att man har möjlighet att hitta andra arbetstillfällen här i regionen, att man kan utvecklas här och kunna stanna och slippa flytta härifrån. Var det 27 år du hade? Ja, jag var 27 år. I myndighet. Jag menar, okay, men vad är fördelarna med att jobba på en statlig myndighet, tycker du? Ja, alltså jag skulle säga, vad är lockande? Lockande för mig har ju varit att få jobba i en verksamhet som har ett stort samhällsuppdrag. Mm. Alltså vi är ju otroligt viktiga grundfunktioner för att samhället ska fungera. Och få möjligheten att jobba med en sån verksamhet. De frågor som vi har är extremt intressanta, utvecklande. Vi skapar ju skillnad för väldigt många personer. Det berör väldigt många personer. Och det här tycker jag känns väldigt stimulerande. Och kunna göra det då i kombination med att kunna jobba i en framtidsinriktad utvecklingsverksamhet med stor bas inom IT, det är ju, det tycker jag är en väldigt stor fördel. Om vi trattar ner det ett steg till, alltså, gör reklam för varför man ska jobba på en statlig myndighet i Sundsvall.
Varför man ska jobba statlig myndighet i Sundsvall? Ja, men det är just det jag säger, att här finns det utmanande arbetsuppgifter. Man får jobba både med intressanta samhälleliga frågor, men man får också jobba med intressanta nya tekniska plattformar. För ska vi kunna nå vår vision, Bolagsverket, vi har ju till exempel vår vision är att vi vill att företagsinformation ska flöda fritt och skapa värde för samhället. Det är en utmanande vision som sätter helt Bolagsverket på kartan på ett helt annat sätt än tidigare. Och det här gör att vi behöver ligga i framkant vad gäller digitala lösningar och digitala plattformar. Mm. Och det är ju väldigt bra och intressant. Ja. Elin, har du dykt av något nytt? Ja. Jag gick ut i samma tid som Emil när IT-bubblan sprack. Jag har projektledarutbildning inom IT-media och jobbar nu inom vården. Nu är utbildad behandlingspedagog med mycket fokus på psykologi och beteende, vilket jag tycker är mer och mer intressant att kombinera med IT. Vad tycker ni? Just den där kombinationen med kanske en annan kompetens och IT. Är det någon som har något att säga om det? Är det bra att inte bara vara IT? Vad säger du? Ja, det kan det ju absolut vara. Det är en svår fråga naturligtvis generellt. Men jag kan bara tänka mig, exemplet skulle kunna vara att man kommer ifrån vården från grund och botten. Och det finns ju exempel på att man har vårdkunskap och kärnan därifrån, men kliver in i IT-branschen och kan förstå affären och förstå vad man pratar om för termer inom det vårdsektorn och där kliva in och driva IT-projekt. Det finns ju framgångshistorier inom, som ett exempel. Så att jag tror vi bottnar lite grann i det här med att älska det man gör. Gör man det och man tar till sig IT som projektledare och det som behövs för att vara projektledare, Scrum-cert eller vad det nu kan vara för någonting, alla certifieringar som man kräver där ute på marknaden tillsammans med en verksamhetskunskap som man bär med sig, det tror jag på. Absolut. Mm. Fredrik, till den som nu funderar på att göra precis som du, flytta hem till Sundsvall och jobba med IT, har du några goda råd? Ja, gör det. Jag vill liksom det. Gör det. Nej, men, och gör inte komplicerat. Jag och min fru diskuterade länge om man då skulle söka jobb först eller vi skulle ha bostad eller så vidare. Nu landade vi faktiskt att vi köpte bostad först och jag tänkte, Sundsvall är en sån otroligt stor IT-stad, så jag tänkte, ja, men det där med jobb, det löser sig. Mm. Det var min resa, det behöver inte vara allas resa. Men, och sen, jag vet inte, jag åker ju en del skidor som flera av er här har gjort och det är helt fantastiskt att stå på Södra berget 15 minuter eller 20 minuter efter man har slutat. Mm. Alltså kvällarna och livet blir mycket rikare kan jag känna än i Stockholm och sitta i de där bilköerna och när man kom hem ganska stressad. Så att för mig har jag inte ångrat en minut sedan jag kom hem. Och jag har tagit upp nya saker för det finns tid till det. Vi som familj gör mycket mer. Vi går ut i skogen. Vi gör aktiviteter på ett helt annat sätt än vad... Så kontentan av vad du säger, det är obegripligt att man inte bor i Sundsvall. Precis. Ja. Så är det faktiskt för mig. Ja. Men olika tider i livet passar olika bra. Mm. Så jag trivdes jättebra i Stockholm. Jag ska inte sticka under stolen med det. Elin, vi tar en sista fråga från dig också. Nu får du välja ut en the best. Jag har ett år kvar på programmet civilingenjör industriell ekonomi med IT-inriktning. Vi har läst en del grundläggande programmering, verksamhetsutveckling, digitalisering i samhälle. Jag har två frågor. Vilka jobb inom IT tycker ni att jag kan söka när jag är klar om ett år? Och den andra frågan, ska vi se. Vilken karriärsväg tror ni är bäst för mig för att få en snabb karriärsutveckling? Mm. Vem känner sig morad? Ja, man kan säga så här, det finns en väg att gå in och det är ju att göra exjobb såklart efter sin utbildning som jag tycker har varit otroligt framgångsrikt. Och det är så otroligt häftigt att se alla de här ungdomarna från Mittuniversitetet bland annat som kommer in och driver de här exjobben på en nivå som jag inte känner att jag hade när jag var så ung i varje fall. Det är fantastiskt att se. Så det är naturligtvis att fundera på ett exjobb utifrån att man studerar och man tar kontakt med de bolag man är intresserad av och man gör ett jobb på plats. Och det kan man ju göra direkt mot kund så man får en kundkontakt direkt och som man har tur. Mm. Så det är ett bra exempel. Så det är väl min input på det där. Mm. Ett annat sätt är också att söka till myndigheternas också IT-traineeprogram. Där får man ju möjlighet att få en ganska bred bas att stå på. Man får gå in och titta på olika delar i verksamheten och jobba med IT-verksamhet totalt sett. Då. Så det kan ju också vara ett sätt att ta första steget. För det är inte bara ni som kör egna traineeprogram utan myndigheterna, eller? Nej, det är det inte. Nej. Utan det är flera myndigheter som gör det.
Konkret Lars nu, om man ska börja liksom runda av det här, men alltså man nu snabbt och enkelt vill ha koll på hur man ska gå tillväga för att hitta relevanta utbildningar eller hitta de här rätta jobben. Ska vi ta en liksom repetition på det? Ja, men jag bara... tänker så här, om man tar den sista frågan, eller man tar de som jag är inte på IT-arbetsmarknaden nu, men jag vill gärna komma dit. Jag vill göra en Emil från glassbil, vilket man kan tycka ändå är världens bästa jobb just med den här värmen som är just nu, men från liksom glassbil till utvecklare inom IT. Då tycker jag att du ska liksom ta kontakt med mig eller gå in på Bron Innovation och ta kontakt med någon av våra medarbetare. Så kan vi liksom hjälpas åt att titta på din CV, titta liksom vilken kompetens har du, den formella och den informella kompetensen. Och också ta fram liksom en, ja, men det här kan vara en plan för din utveckling. Du kanske passar mot ett jobb som finns eller du behöver klä på dig någon kunskap, vilken kunskap. Hands on så. Det är det ena. Är du liksom en Hans eller en Fredrik, jag befinner mig i rätt yrke men på fel plats. Så ta kontakt med Hans eller Fredrik eller någon annan av de här företagen som finns här. Men här finns jag, det här är min kompetens. Vad finns det för något som är ledigt? Och då får de i heder och samvete och scout äran lova att ja, men är det så att det inte finns plats på Sorsö team, jag vet att Knowit söker någon eller någon annan söker någon, så ser jag till att man kommer vidare. För vi vill ju mer tillsammans och vi vet att ju fler kompetenser som kommer hit, ju bättre mår hela sektorn. Eva, du får ändå avsluta med några kloka slutord kring hur man snabbt ska få en bild av vad Sundsvall har att erbjuda om man vill flytta hit för till exempel ett jobb inom IT-branschen. Nej, men jag tycker vi har varit inne på det. Vi pratar kvarten. Den kan ju inte ha undgått någon nu. Det är väldigt enkelt här. Jobben finns här. Alltså vi kan erbjuda en spännande karriär och en bra livskvalitet. Enkelt liv att leva. Sen tror jag det vi har missat här. Det finns ju också ett riktigt fotbollslag att heja på. GIF Sundsvall, det tror jag vi hade missat. Nej, men sen det jag sa tidigare också att vi på Näringslivsbolaget erbjuder också en inflyttningsservice och det finns också naturligtvis en digital tjänst. Jag undrar om vi hade någon bild på den här, va? Vi har en tjänst precis, välkommen hit. Den kan man gärna surfa in på. Där kan man hitta allt ifrån snittpriser på bostäder, pendlingsavstånd och annat. Så den är bra, såklart digital. Vi har även en annan sida som jag kan rekommendera som heter Dela Sundsvall. Där också finns lite sådana stories vi har hört om Fredrik som har flyttat hem. Det finns lite andra sådana stories och annat att ta del av där. Så välkommen hit och Dela Sundsvall. Det är två digitala tips för den som är intresserad. Och såklart vi på Näringslivsbolaget ställer gärna upp om det är någon som har frågor. Och vill man komma på besök så får man såklart gärna göra det och vi tar gärna hand om er. Jag tror förresten att just den här välkommen hit, den utformade man här i Sundsvall också och skapade här i Sundsvall. Så att det är en bra IT-lösning på det sättet. Men tack allihopa för den här sändningen. Det var superbra. Bra snack tycker jag. Hoppas att några av er också känner er taggade för att en ny yrkeskarriär eller kanske till och med överväger att flytta hit för att jobba med IT. Jag flyttade hit själv 89. Jag har som sagt inte ångrat mig en sekund för det. Och ni som har sett hela den här webbsändningen, tipsa gärna vänner och bekanta om att man kan se den i hela sändningen i efterhand. Troligtvis både på Brons och på Näringslivsbolagets hemsidor bland annat. Nu ska ni ha en riktigt fin sommar och tack för att ni tittade. Tack så mycket. Tack.